5 sekunder skylten visar Kurt Möller för sista gången idag. Han fattar sin startplacka, lägger den efter sitt högra ben, håller upp vänster armen och benar på förarna. Nu måste ni vara med, för nu rycker jag alldeles strax, men åker armen ner. Och där får ni. Och ja, det är det ganska jämnt. Anders Nyman i ledningen, Per Olsson är tvåan, Micke Jansson trean, Sören just nu på en fjärde plats. Anders Nyman passerade Per Olsson. Naturligtvis med ett varv kvar och hoppas att det ska hända något för Micke.